Hallå, hallå. Fred här igen med lite mer Rogue Legacy. Vi ska fortsätta där vi var senast. Undersöka skogen. Vi ska se om det går lite bättre den gången. Vi har mött bossen en gång, Alexander, men det gick ju som det gick. Den här gången, kanske, möjligtvis, eventuellt, kanske. Det finns inte ens någonting i här. Varför finns det här rummet? Ah, bort! Okej. Okay. Det är två kistor inne. Au. God. Journal. All right. No! You look dangerous. Go away. Oh, no! Oh. No. Oh god. Pull the hell. Pull the hell. Oh! Ow. Take no damage. Well, it shouldn't be so hard. Haha! Curse room. Ow! Why didn't that work that time? Ow. I don't think we're getting to the forest this time. Oh, wait, we did. Ah! Kom till skogen! Resten är helt kvar, men... detalj. Gay Miner, Gay Paladin, and a Shinobi with ADHD. Fantastiska val. Känns som att behöver lite mer pengar. Gay Miner it is! Vad är för runor? No, I don't think I want that. Nah, what do you do?
Någonting annat jag kan låsa upp så länge. Hittills har sett så bra. Upp, det blev inte mer så bra. Okej, en till minor. Knave, Archmage. Jag tycker inte om någon av dem egentligen. Vi kör en till minor då. Farming. För det är sånt här folk vill se. Farming, yes. Things. Oh god. Yeah.
Take no damage. Well, this should be easy. I can see one of them here. No. Oh, yes. Yes, no. Yes, no. Yes. Grace Rune. Yay. I can be named Grace. That's probably what that means. Oh god! Nope. Nope, nope, nope. All of the nope. Flame barrier. All right, I'm not sure. Oh. What's that? Did it went? If you didn't. Oh, the darkness. Yeah, of course I want to go there. Okay, here we have. Ooh. Okay. Oh. Ah, where's he? No. Flame barrier. Oh, okay. That's okay. That got me mana. Where's the Glyphunker? Oh dear. Like that. Chest. Maybe I should die, Blagul. Alright, fair enough. Oh! Ugh. Warg! Okay, okay. Minor Shinobi. Let's go with Irritable Bowels, yes. That sounds like fun. Siphon balance. That's not fun either. Bro, fierce arrow. Väger mycket mindre skada, mindre hälsa. Men jag läker när jag skneder fiender. Night helm. Mer health och mana. Silver chest. Mycket mer rustning. Rustning är bra. Jag har inte riktigt plats för en 150. Kan uppgradera en gång till. I cannot know. All right.
där i så fall. Jag kan köpa den. Hej! Ja, vad fan ska vi prova? Oh, that's lovely, isn't it? Som en gasig paladin. Oh, okej. Okay. Oh, oh dear. Oh no. Oh. Forrest. Ah. Oh! Oh, I don't like this! No, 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 no. Going away now. Jag läker ju lite hela tiden, så... Bara undvika att ta skada, så det går bra, kanske. Oh, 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 oh. Okej. Okay. Ow. Nej, just det. Jag lyckades skada honom. Ow. Jag förlängde ben. Oh, god. Oh, it's your f- Jaha, okej. Okay. A big rib. Right. SMRT. No, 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 no,
Hoho! Aha! Lead skills. Till knivar och soffor, okej. Okay. Archimedes kan byta mellan spells. Det kan vara händigt. Tiny Archimage! Stilla, det var äckligt. Ja! Okej. Jag vet inte så vi är bra på Archmages. Guld. Nej, jag får nog inte ha så mycket om den här, nej. Onward! Balding. Yeah.
Warrior. Han slutade nästan illa. Oh. Vi är uppe igen då. Sonoff. Au. All the things everywhere. Au. Jag kunde sluta bli träffad av random projectiles. Oh here. Oh no. Stop it! Fel håll. Yes, it did. Let's go back. Ow. Ow. God, that's so luck. Oh, this is bad. Oh no. Ow. All the things ever. Going. Skopet. Inte för att jag har hälsan för det, men...
these days. I will learn. No. Oh, no. Ah! See you. Från älgkloten in i en taggboll. Hurra! Jag ska ta det bättre vapen. Oh, this is... Ow. Get you, Mr. Bones. Going. Turtle. Minor paladin. Jag har råd med mycket nu. Vi ska se. Varför får jag inga runor för den för? Plus 4% critical chance. Well, that's good. Bit of Mira. Okay, Miss Guitar. Right, no, I don't want to shoot that. Oh, Craven. Derp. Well, whatever. Let's go!
Au! Okej. Kill all the things. Screw. Okay. Direction. Just gonna shift the door, sorry. Run on a bag. Swish, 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 swish. And go up. Dvärg. Jag hittar inte det. Och shimmy-sham. Shimmy, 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 shimmy. Aha! Jag har faktiskt rebem för det här. Full hälsa. Ska vi se om vi kan hitta bossrummet också. Ow. Okej, jag hade full hälsa. Okej, en träff. Okej, två träff. Still good. Still good. Still good. So many things! Oh god! Oh! Oh no! Oh! Oh well, I'm not happy. No. Oh, no, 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 no. Oh, this mix, bro. If no say that it's so for now going. Så till nästa gång kanske jag gör lite framsteg rent av.
hoppas. Bye!